Full salong i Liljas arena. Vikingarna mot Tigrarna. Nu åker vi. Molden. Oj, nu finns det ytor. Kolla här. Läge för Savalakti. 1-0 för Nybro. Dyker upp från lite ingenstans här vid 2-1 situation. Ainali hittar över och den där sprätter han upp ordentligt över axeln på Rydén. Undan från Tingsryd då. Pucken blir kvar. Det blir ett läge här för Nybro. Bra spelat i 2-0. Persson smäller dit den. Och det är inte långt mellan de här målen. Det finns en otrolig laddning i stan inför den här återkomsten. Och nu spänner han på det ytterligare. Ljungman. Pucken över Nordlund fanns på backplats. Här är Marenis. Tingsryd sjunker djupt nu. Nordlund. Och det är mål igen! Det är mål igen. Det är 3-0. Kan vara en styrning på vägen. Din där bakom Rudén som är skymd i förvisso här. Som det verkar. Totalt 22 poäng då på 44 matcher. Kan Åkerström skjuta. Sitter i plocken och returen i mål! Returen i mål! Williamson håller inte den där utan det är 3-1. Tingsryd med en viktig reducering. Och det är alltså Åkerströms avslut. Den studsar lite. Han ligger ju fri bakom till Nilsson. Tillbaka mot Hugo Stiv. Galad. Ja, nu är det mjölksyra så det bara sjunger om det i Tingsryd. Och här kommer Galad! Och här kommer 4-1! Östin poäng i Tulsa Oilers. Kanonstart på Hockeyallsvenskan. I återkomsten. Det blir 4-1 mot Tingsryd på hemmaplan. Tex Williamson, en av hjältarna. En Nybro alltså tar första segern